Du som är gravrättsinnehavare kan alltid återlämna din gravrätt till oss på kyrkogårdsförvaltningen om du inte längre vill ha den kvar. Och då ringer du till oss och begär en blankett som du fyller i. Och efter det så är du inte längre gravrättsinnehavare, och det är vi på kyrkogårdsförvaltningen som tar över ansvaret för den här ytan. Och då kan det hända att du både plockar bort hela anordningen som står där idag, men den kan också bevaras i framtiden, framförallt om den har ett kulturhistoriskt värde. En återlämnad grav där det har gått 25 år eller mer sedan senaste gravsättningen, den kan återanvändas och bli till en ny urngrav till exempel. Så hoppas att du nu har lärt dig lite mer om vad det innebär att vara gravrättsinnehavare.